Flaggan hänger strakt. Slakt menar jag. Alltså ingen vind. Solen skiner så där, den har måltussar där. Det kan gå. Vi ska ju ut och åka lite så att... Ja. Brum, brum, brum. Frukost! This is the moment, this is the day, this is the moment when I know I'm on my way. Ni bara äter och äter. Ja, vi bara äter. Du är väldigt glufft. God morgon. God morgon. Äntligen får du leverpastej. Ja, och julskinka. Ja, det är julskinka. Jag trodde det var söndag, så julskinka kom. Det är väl gott. Sista stora frukosten tillsammans. Jo, nej, men det är på ett sätt lite vemodigt, för vi har haft makalöst kul hela tiden. Dagarna har ju gått fort, det har varit långa dagar. Det är ju en 16 timmars arbetsdag eller något drygt. Och det har gått otroligt fort eftersom vi har haft så jävla kul. Hörrni, välkomna till... Det är sista dagen. Ja. Visst känns det konstigt? Ja, just gör det. Visst gör det. Här ser vi en äggkopp till dig. Nej, men titta. Men vi ska inte anstränga oss idag heller. Nej, men vi ska vara lite ute. Mm. Och lite inne. Och det blir mat. Musik. Det blir mat och musik. Mat och musik, de hör ihop. Ja. Har du sovit gott då? Nej. Nej, så jag vaknar väldigt mycket. Va? Nej, jag vaknar väldigt ofta. Aj. Tänk på att det är två döva här. Ja. Du har satt dig med luren åt fel håll idag igen. Nej du, den sitter rätt. Han talar bara, artikulerar inte. Du sa jag vaknade. Jag vaknade mitt 22. Mm. Oj, oj, oj. Och sen var jag upp, då gick jag upp och tänkte, ja, jaha, vad ska jag göra nu då? Och så tittade jag ut. Quack, quack. Han går så långt som vägarna räcker. Han har en oro och längtan sitt blod. Och när som solen skin, då får vanvett in. Det är det som ger honom hans mod. Det är ett mästerskap! Han vill vara fri som en fågel. Fri som en fågel. Och då är det som någonting ropar kom i hans galna. En sån liten en luffare blod. Min mor fick ju inte föda mig utan att ha en man i livet. Han försvann. De ville att jag skulle bli bortlämnad. Släkten så att säga. Det var ingenting att ha en liten unge när man var... Hon var bara 18 år också. Men hon bestämde sig för att jag skulle födas. Men hon var tvungen att lämna bort mig. Så jag blev bortlämnad. Det var så här sociala som tog hand om och pytsa ut. Någonstans i Bjursele. Utanför Skellefteå. Jag var inte så länge där. Men tillräckligt länge för att jag skulle bli hämtad därifrån. Tyckte de. Hemma. Och då fick jag mormor och morfar. Tills mamma hade hittat en man. Så då hittade hon en snubbe. En gitarrist. Alkis och polio skadad. Och ner till Ronneby i hopp om att den skulle gå över. Men du vet, Alkis har ju en jävla förmåga att hitta. Det tog mig för fan halv dag. Puff, så han hittat snubben längre ner på gatan som var en själsfrände. Så jag har haft mycket supande runt mig. Så att det är inte så konstigt att man har blivit som man har blivit. Egentligen. Mamma var ju ensamstående mor under många år och det kom flera. Jag fick syskon där som jag inte riktigt visste var de kom ifrån eftersom det inte fanns någon farsa med i spelet. Men det gjorde ingenting. Men sen så kom den här Körberg, Ingvar, som var lärare. Och sen gifte de sig och han adopterade oss alla tre för han hade inga barn.
När började du sjunga? När upptäckte du att du hade den här fantastiska rösten? Ja, det vet jag. Rösten, men jag hade... Nej, men jag ville ju bli estradör tidigt. Jag tvingade min familj att sitta och lyssna på mig när jag spelade dragspel på en kudde. Ja, en knappkudde som var kudde, så jag drog och slet redan och så satt de så här. Jag hörde ju musiken i huvudet, men de hörde inte, men det fattade ju inte jag. Nej. Och jag blev skitförbannad när jag inte fick applåder, det blev klart. Ja. Och de satt så här. Vad gör han? Hur gammal var du då? Fem. Ja. 4-5. Ja, så när man målade upp det där med dragspelet och vill bara estradör redan i 5 års ålder, det är ju helt fantastiskt. Och det barnet tränger ju fram i ögonen varenda dag han pratar om musik. Så barnet sitter där inne med honom och spelar dragspel och vill synas kanske inför publik. Alltså debuterade som 5-åring tror jag var. Torparvisan i Ronneby. Då fick jag stå på en stol för jag nådde inte upp till mikrofonen. Och så fick jag 2 askar tutti frutti i gage. Min karriär börjar ju vara 45-46 år nu. Jag brukar räkna från 66. Ja. Då ser du, är du uppe i 43. Dessutom är det inte bara så att den är extremt lång. Utan den är unik i betydelsen vilka förflyttningar du har gjort. Ja, den har inte varit ett rakt streck direkt. Nej. Det har varit vingligt, det har varit upp och det har varit ner. Som livet i stort, tror jag. Nej, men det beror på att jag alltid varit ständigt känt att jag är stadig utveckling och inte nöjer mig med en sort och otålig och nyfiken. Och musik tycker jag är så mycket mer än bara en sort. Vad slog du igenom med? Vad var det? Maniacs. Jaha. Var det det? Ja. Och sen blev vi hoptotade av branschen. Aha. Som Tom och Mick. Vi hade en jättehit med Somebody's Taken Maria. Ja, visst. 67. Mick startade ju 67 och det var ju en sån här konstgjord sammansättning. Det var ju produktionsbolag som hade bestämt att de där två sångarna hör bra ihop sångmässigt. Som personer hörde vi inte alls speciellt bra ihop. Men vi höll ett år och vi gjorde ju en LP som sålde bra. LP, det säger man inte längre. LP. Så kom Sonett och tyckte att jag skulle prova att göra Schlagerfestival 69. Och fick en väldigt bra låt av Roger Wallis. Judy, min vän. Judy, min vän. Interprete Tommy Körberg. Judy, min vän, var du ett tankfull var för Judy, min vän. Judy, min vän, du är tyst och sorgsen var för Judy, min vän. Börjar du inse nu att vi båda, jag och du, kanske aldrig kan bli lyckliga tillsammans, Judy, min vän. Och det var ju 69, det skulle gå i Spanien, i Madrid. Och det var ju Franco, så det var ett jävla hallå där med att vi inte ställa upp på det där. Och så de fick mig att säga att, ja, men vad tycker du om Spanien? Ja, det är väl apelsiner och sol och någon dum jävel som heter Franco, var mitt uttalande. Oerhört intelligent. Men dit åkte jag. Jag kom ut och blev folklig väldigt fort och jobbade röven av mig. Folk fick ett gott öga till mig, vilket jag är väldigt glad för och tacksam för. Jag vet inte vad det beror på. Det ska man inte ifrågasätta heller, tror jag. Så Tommy, nu ska du få säga några ord själv om din röst och om röster överhuvudtaget. Och var nu inte rädd här, Tommy. För du och jag känner vet vad tuffa jag vet med. Jag vet inte hur jag ska formulera. Jo, du ska Jag tror att livserfarenheten, längtan och idé om hur livet ska vara sätter sig i en röst. Va? Ja. Jo. Alltså, om du har om det finns en sorg, alltså vi är stöpta i våra former, i våra liv. Jag vill inte säga öde, för det är dumt. Jag vet inte, vi har ingen. Nej, det är bra. Utan att det är liksom omgivningen. Men någonstans finns ett stråk
utav längtan och idé som vi har. Lite till mans uttrycker sig på olika sätt. I mitt fall så är det att jag sjunger. För när jag sjunger då känner jag att jag är närmast mig själv och mest hel. Jag blir vemodig och glad på en gång. Ja. Och det tror jag är... Ja, därför är det så skönt att höra dig sjunga. Alltså, ja. Ja. Men det är ju, vi får se vad kvällen har att erbjuda. Ja. Alltså, att han är så mångsidig, det är ju oomtvistat. Det är ju rent objektivt sett, det kan ju alla belägga. Och jag upprepar vad jag sagt tidigare. Han är en sångare av absolut yppersta världsklass. Och han är ju oerhört ödmjuk. Många människor har fått uppfatta att han är en människa som fördömer andra som inte sjunger lika bra eller i andra sångstilar. Det är fullkomligt fel. Han är precis som jag. Vi tycker inte om fuskare. Vi har jobbat kopiöst hårt. Och han är rent objektivt sett en av världens främsta sångare. Han är en bättre sångare än Frank Sinatra, Sammy Davis och Nat King Cole. Och jag söker ju låtar hela tiden. Jag tänker fortfarande att världens bästa låt finns fortfarande där ute. Jag lär väl aldrig hitta den, men så länge jag söker så finner jag alltid något annat. Och det är det sökandet som är, det är som Strindberg sa, det är inte segern jag vill ha, det är striden. Hör ni, god vänner. Ja. För att vi ska hinna med den här dagen så rundar vi av frukosten och så har vi en hel dag på oss att prata om allt möjligt. Röster. Trevligt. Ja, men det, sång är väldigt trevligt. Får vi sjunga också, tror jag. Ni får gärna sjunga. Jag också. Passa på nu när jag är på rummet. Den här dagen har ju bara börjat och mina ledtrådar ligger här framför mig. Som en liten kullerstensgata. Det är hjälmar och de kommer, Siv kommer antagligen att tro att vi ska åka något väldigt farligt och fort. Kjelle tror jag blir bara glad. Björn vet jag inte om en hjälm på hans frisyr kommer att störa honom. Meg kommer bara att fnissa och undra hur ska det här gå? Good morning, again. Ledtråd. Han ska gömma sig och skrämmas nu igen. Fan vad jobbig han är. Vad är det bakom mig? Var är du? Han kan ju inte ha... Tompa! Jag ser du där? Ja, jag sitter på... Sitter kvar, jag kommer. Jag stoppa in den här. Men du får välja färg och storlek, vänta här. Vad tror du det här kan vara? Vänta, den 59 ska jag. Ja, men skit på du. Vill du ha en orange? Jag kan ta en orange. Jag glömmer inte att torka den nu bara. Nu är det ju åka moppe. Det ser man ju lång väg här. Och vart återstår att se, det har jag ingen aning om. Men jag skulle ju tippa på att dagen inte blir allt för ansträngande med tanke på knät. Jesus. Tommy. Ledtråd. Hjälp. Störtlopp. Alltså, jag vet inte vad du tycker om fart. Jättemycket. Ja, men då så. Ja. Ja. Här kommer en liten ledtråd. Tjena Tommy. Nej. Den här är large, det är en XL, men den här är finare färg. Ja, jag tar XL. Ja, gör det. Jag har ganska stort huvud. Ja. Men hjärnan är inte så stor. Save. Ja, vad är det? Ledtråden! Kommer du? Nej. Oenhjäl Maja. Ein bisschen knallat för de knulla. Men jag kan inte köra sånt. Varje dag är en ny dag full av nya lärdomar. Exakt. Ja, det är bara att hänga på. Det är sista dagen. Det kan bara gå åt helvete. Kom nu, kamrater. Nu ska vi ut på utflykt. Ja, titta. Ja. Titta, där ser... Herregud. En ska sitta på, jag eller? Jag tänkte... Nej, jag ska köra. Ja, du ska köra och du ska ha Siv bakom dig. Ja, oj. Åh, vad bra. Jag behöver inte köra. Du slipper köra. Kjell, ta Meg. Nej, vad bra. Den röde. Och jag kör min
Superluxus från 1960. Vad säger jag nu? Är det en kickstopper denna, va? Tommy åker till Östermalmshallen på sin moppe och ser ut så där och köper kotletter och har i ryggsäcken. I fickan. Du får åka många gånger fram och tillbaka och köpa mycket mat. Så fort tror jag inte jag. Okej. Titta. Rory! Men han är farlig. Han gör Rory racerbil. Titta, titta, titta. Så släpp fångaren loss, det är vår. Var människa i sin själ. I grunden vill så väl. Nu ska han visa upp sig riktigt. Det var roligt. Oj, ja, jag kommer. Där kommer han. Man blev 10-årig pojke som skulle gasa lite och köra runt. Det är så roligt när han blir så. Han blir som en liten pojkvaske. Det är så vansinnigt kul. Jag tycker det är trevligt. Jag tycker pojkar ska styla sig lite. Men det är precis så det ska vara. Vi är ju små barn inom oss. Han säger ju det själv också. Det är så kul att han visar det då. Du kör alldeles för fort. Ja, men jag ska köra långsamt med dig. Ska du dig? Jag älskar dig. Ja, det gör du nog. Kolla. Nu kör du långsamt. Ja, men jag lovar dig. Släpp fångaren loss, det är vår. Var människa i sin själ. I grunden vill så. Jag får inte köra snabbt. Och aldrig jag tror att det går. Av sociala skäl. Av sociala skäl. Men gärna för mig. Om jag konstapel bor. Du måste köra förbi mig nu. Ja, för fan. Varför har du den bak och fram? Har jag det? Ja, det har du. Har jag hjälmen bak och fram? Ja. Här skulle du... Varför har du den bak och fram? Den sitter bra då, tycker jag. Han har den bak och fram. Känner, det är så skönt, det är varmt. Har du fått i backen på den jävla konstiga sätt? Så. Tittar vi på utsikten. Nu är det dags för behandling. Åh, vad härligt. Jaha, vad trevligt. Behandling. Så ska vi byta om. Behandling? Ja, behandling. Kom, vad för sort, det vet vi inte. Kom nu. Ja. Kom nu, små stjärnor. Åh, fast och fin, va? Ja. Nu sitter vi så här. Eftersom det är min dag sitter jag i mitten. Kjelle där. Meg. Siv. Nu blir det fotbehandling. Du, Tommy, nu, du har varit oerhört hård och det tycker jag är befriande, precis som Kjelle. Säg något om dig, Tommy, för jag vet vad du har sagt om olika... Nej, men alltså i de fallen så har det ju varit att man har frågat vad man tycker om den och den. Och så säger jag det, så får de en rubrik gratis. Ja. Det är ju väldigt enkelt, liksom, eftersom jag inte hymlar med det. Men du är inte alls rädd för att säga vad du tycker, alltså? Nej. Varför ska man... Men tänker du inte på den du säger det om, alltså... Nej, men det är ju inte person, det är inte som person, utan det är som representant för konstnärliga uttrycket som jag pratar om. Jag kallade ju Thomas Ledins texter för intellektuell pedofili. Och det var väl kanske liksom, eftersom folk inte kan läsa ordentligt, de läser pedofili och så tänker de, är han pedofil? Och det är ju inte så jävla kul att försöka förklara det för sina barn. Så det var ju lite, men själva innebörden i det står jag för. Men ordvalet kanske var lite bryskt. Sånt händer. Sånt händer, eller hur? Om någon skriver en dålig text eller dålig musik och någon frågar mig vad tycker du om det här, så säger jag att jag tycker det är dåligt. Vad ska jag sitta och säga? Ja, nej, det där får ni inte fråga mig, förstår du, för då säger jag någonting dumt, det vill jag inte. Säger någon, ja, alltså vi är som jäkar i det här landet. Ja, var det ölen undrar jag? Ja, nu är det så här att eftersom vi är ute och åker på vägarna. Ja. Jag har erfarenhet av detta, kan jag säga. Jag tänkte inte på det. Nej. Ja. Nej. Vi ska köra hem också. Du har tänkt efter det? Ja. Ja, efter många om och men så har jag lärt mig att man kan göra det. Rattfyllan renderade ju i fotboja. Jag var inlåst hemma och så kom de och testade mig i garaget om jag hade druckit i smyg. Så att jag väl fick gå ner i garaget och blåsa. Lite förnedrande, men så var det. Det finns inga förlåtande varianter på det där. Alltså, folk som kör bil och är fulla är en... Både trafikfara och hälsorisk för sig själva. Då vet man att alkoholen har gått för långt. Det var lite mer drag i Sankt Petersburg, tycker jag. När det var vodka och rysk kaviar istället. Det här blir lite mesigt, tycker jag. Det är ingen som tror på oss när vi säger att vi blev drogade. Nej. Ja. Kjell och jag kom till Sankt Petersburg. Vi skulle kommentera hockey-VM. Ja.
Och så tänkte vi öppnar nu när vi kommer dit med att gå till sånt där riktigt local joint där det finns liksom ljummen vodka och en rysk kaviar. Så när vi gick ut så skulle vi promenera så började vi prata om gamla tjejer och vi pratade om allt möjligt liv. Helt plötsligt, nej men nu måste jag sätta mig ner, nu blir jag blir alldeles orolig. Och sen var det så här, nej jag måste gå och lägga mig. Ja, blir helt sonkad. Klockan 4 på eftermiddagen. Somnade vi båda två med kläderna och skorna på sängen. Och jag vaknade och tänkte, vad fan var det där? Så jag måste ringa hem, vilket det var ett fatalt misstag. Jag ringer hem och frågar, vad är klockan? Nej, jag är inte nog med det. Du ringde och frågade, är det morgon eller kväll? Jag vet. Sen är det så här, jag berättade den här historien i någon radiointervju ett par år senare. Som en rolig historia, som vi gör nu. Ja. Sen gick det fyra, fem år till. Så var jag nere i Mellby strand på sommaren. Skulle gå ner och köpa bröd på morgonen. Nu är det sommar och nyhetstorka. Då står hela löpsedeln. Körberg och Bergqvist drogade i Ryssland. Nej. Nu är de alltså 7 år senare eller något. Använder de den storyn för att sälja tidningar. Och då ringer folk och säger, är du i Ryssland? Nej, ja. Vad gör fan i Ryssland? Nej, det var du där på 7 år. Vad är det på landet? Vad är frågan? Hörrni, god vänner, kom nu. Rapidamente, det är lunch. Ja, det är lunch. Nu är det gott att leva på en sommardag. Här står Adam och Eva. Här står du och jag. Du kan tro att här var jävligt. Han går runt omkring utan dig. Du kan tro. Kom nu, är ni hungriga? Nej, nej, nej. Härligt. Åh! Kom hit. Nej, men åh. Nej, men vad är det? Åh, det är röta. Åh, nej, men titta. Åh, herregud. Ja. Åh, nej, men Tommy. Nå, ett och två och... Hej. Hej. Ja, det är så lyxigt. Hörrni, ni ser vad som står här. Hugg in. Hugg in. Hur ser framtiden ut, Tommy? Alltså, jag vet, alla mina planer spricker ju jämt. Men jag har ju för avsikt att se min dotter växa upp. Elvira. Lilla Elvira. Vad heter hon? Vera var det jag. Elvira. Elvira. Karin, hon är släkt med Karin mumma. Jag tror det var. Du lägg dig en blöd. Du, Tommy. Jag har ju tidigare anspelat på din enorma, mångfacetterade personlighet när det gäller artisteri. För jag såg ju faktiskt när du gjorde ett Tage Erlander. Du vred runt kroppen. Jag tror att du har fått hjälp lite kanske också av Parnevik. Var du lite rädd? När du fick uppgift att det här går inte i lamm, eller tänkte du, nej jag tar den också. Tage Danielsson ringer mig och frågar, vi har hört att du kan imitera. Självklart, sa jag. Och ljög sin helvete. Jag tänkte, nu får jobba med hans och Tage. Ja, men det kan jag nu säga nej. Ja, det går inte. Och sen tänkte jag, ja, hur fan ska det här gå? Men det gick bra. Andra världskriget är idag slut. Fred har utbrutit. Slut från TT. Åh, hurra, hurra! Jag blir så glittrande glad! Hör vad fred att freden kom! När kommer älgen? Ers majestät, jag är redan här! Jag och Gösta Ekman, vi gick hos Bosse Parnevik. Gösta Ekman skulle göra Olof Palme. Och jag glömmer aldrig, för Parnevik var så jävla skicklig. Han visade då Gösta att om du ska vara Olof Palme, bara, tänk handbollsmålvakt. Så va. Och så till mig sa han, upp med axlarna. Och så gör du så här va. Är det allt? Ja. Jag vill också gå på Alexandra. Det var jävligt kul. Alltså det var ett år av oerhörd lärdom och lycka. De där två herrarna fanns med i ens medvetande under hela 70-talet. Tommy, nu ska du få berätta här. Den fantastiska texten till... Det är den bästa texterfesten jag har läst. Py Bäckmans Stad i ljus. Jag råkar veta att du var förkyld och hade en halsinfektion i samband med tävlingen.
Hur klarar man av det? För jag vet att Mari Lanza fick kortison eller äter. Han fick äter direkt på strypen. Ja, det är hem. Mm. Ja, men... Ja, men du sa efteråt att du fick en liten tupp. Ja, lite. Men var det på den stora tävlingen just? Ja. Inte i Malmö? På Irland. På Irland, ja. Mm. Nej, i Malmö hade jag bara bränt sönder näsan. Hade du? Ja. Jag åkte ner till St. Lucia. Mm. Och första dagen när jag kom ner där så la jag mig på stan och somna. Nej. Och det gör man inte där nere. Man somnar till solen. Nej. Och vaknade utav att ansiktet var väldigt stramt här. Och vid pass när jag kom hem efter en vecka då, vet du, då var ju näsan i någon sorts upplösningstillstånd. Så sminket på Malmö sa, ja men herregud, hur ska vi göra här? De liksom fick dra bort bit för bit och lägga på zinkpasta och sådär. Så jag fick ju större näsa, det är inget som man tänkt. Och så när allt förändrats, när tiden inte längre finns, så ser jag oss tillsammans. Ja, det gick bra, den höll sig på plats. Malmö Stadsteater 88, just det. Och då vann jag. Och då hamnade vi i Dublin. Och där blev jag jättesjuk. Ja, då var det någon från SVT som följde med och var sjuk och smittade ner hela gänget. Men då åt jag kortison, men det var inte sån här betapred som det fanns, som det finns nu, utan det var prednisolon. Vilket gör att man måste ta lite först, sen öka dosen och sen så trappa ner. Det hann ju inte jag. Nej. Så det gick på ganska ordentlig vilja där, genomföra den där låt. Du, vet du vad jag tänkte idag? Du har alltså sjungit med Elaine Page. Hur var det? Jag har sjungit med Celine Dion också. Har du? Ja. Åh, herregud. I Göteborg. Vi sjöng den här Skönheten och odjuret. Jaha. Det är en duett hon sjöng. Ja. Yes. Men du, jag tänkte på Elaine Page. Elaine, ja. Ni spelade teater tillsammans och allting. Ja, gjorde ett jazz. Ja. Och så har vi turnerat ihop och så. Nej. Tänk ändå vad du har varit med om. En dag ringer Benny Andersson och frågar om jag vill komma till deras, eller komma upp till Norrmalmstorg, deras kontor där uppe på torn i huset uppe i taket där, och göra några provinsjungningar, liksom demos. Ja, tänkte jag, det är en provsjungning. Mörkrets första dra sitt svärd mot hande och vred. Ja, efter jag har sjungit den där låten då i det här tornrummet så går det väl några dagar. Sen ringer de och frågar om jag ville göra rollen, och det var ju liksom... Det är ungefär, ja för fan, ge mig det bara. Nej, det var väl väldigt... Jag har aldrig sagt ja så fort i hela mitt liv, tror jag. Ja, från sitt några kvinnor kanske. My land's only born. Så kom jag till London, jobbade hårt där fram till 14 maj hade vi premiär 86. Och sen har det gått på snöre där. 8 shower i veckan, det gör man ju inte nu för tiden, men... Nej, jag blev kvar där. Jag gjorde allting i England. Jag byggde hus, jag gifte mig, jag skilde mig, jag gjorde allting. Jag gjorde ett helt liv där på att packa ihop det på 2-3 år. Det gick fort. Ja, det gick undan. Men det var lärorikt och det var... nyttigt för mig. Så. Ja. Jag tycker det är fantastiskt att lille Tommy har varit ute i stora världen och spelat teater och sjungit med Celine Dion och spelat musical i London med Elaine Page. Honom känner jag.
Så är ni mätta och goa och glada, för nu måste vi gå och byta om och sen måste vi åka tillbaka, för det är nya aktiviteter på gång. Är vi med på det? Oj. Kom då. All right. Tack. Så går vi. Så jävla gott. Men vi måste... Kom nu till mig. Ja, jag kommer. Kom. Hörde ni? Så nu är klockan nu... det är inte ens 3:30. Jag ska in i köket. Ni har rast, men det finns kaffe av sorten Brutal. Det är stark kaffe, om ni vill ha det och sitta ute och gossa. Ja, jag vet att Björn vill vara ute. Men ni som vill ligga och lata er, så gör det, för sen ses vi till drinken här någonstans. Hallå i stugan. Hej! Titta! Tête moine på plats. Där sitter den. Med grollen. Jajamän. Det är en härlig ost det här, tycker jag. Fantastisk. 100% Schweiz, visst är det? Ja. Mm. Och till det en liten skumpa. Vad säger du om det? Ja, det blev en Grand Cru 2000. Den där har inte jag sett. Den är helt fantastisk. Själva hela vinhuset är ju... Mycket bra. Och sen så tänkte jag att du skulle få välja till lammet. Lammet är ju helt fantastiskt. Det är faktiskt ett lamm som kommer utifrån Körn, från öarna här. Ja, du har rosmarin. Och så har jag rosmarin, lite persilja, timjan. Vi har varit ute och plockat i kryddträdgården. Ja. Det var ganska trevligt att ha Tommy i köket. Han är ju oerhört matintresserad. Han verkligen brinner för maten, och det syns ju på honom likväl som det syns på mig, va? Chile. Därför att chilenska viner har kommit. Och den är fantastisk. Den är helt underbar. Och sen är det lagom storlek också. Det är storlek, och då har den mullat till sig där. Ja, vi provar en chile. Precis. Underbart. Han kan ju klart sin mat och dryck. Det här går inte att fuska, utan det ska vara här. Det ska vara färskt lamm, och då ska det vara färskt lamm. Det går inte att... Så jag tror att han är väldigt, väldigt intresserad. Så, vad roligt. Jag tror vi kommer få en jättebra middag. Hoppas jag kan sjunga efter det där bara. Och eftersom det är min dag, så bestämmer jag ju själv. Och då har du fått för dig redan nu? Ja, på något sätt. Jag känner att sångarsjälen börjar blomma. Härligt. Jag hoppas att du ska få lite inspiration av vinerna och maten. Ja. Så. Ska vi placera för kvällen? Så fint. Rött. Jag kommer bland annat fråga om det finns någon roll eller någon sång eller en musical som du ännu inte har fått spela eller sjunga eller medverka i. Siv får sitta här, så hör apparaten på rätt sida, så slipper jag skrika så mycket. Och då flankeras, jag tänkte att vi kör Skåne, Stockholm, så Meg hamnar där. Och sen blir Kjelle här. Det blir lite svårt när man känner varandra för väl, vad man ska fråga om, för vi har ju hört det mesta om varandra naturligtvis. Men samtidigt kände jag till lunchen och så även till frukost att de andra hade ju ganska mycket att fråga om. Björn framförallt och tjejerna också, så att det blev på ett sätt intressant för mig att lyssna också på det sättet och se vad de är intresserade av och vad de kan locka ur Tommy som jag inte vet. Jag tror det blir en fin avslutning på kvällen. Kanske blir det musik. Vem vet? Jag har bara förväntningar på att vi ska föra lika skojiga samtal som tidigare. Det har varit så skojigt att träffa de här människorna. Både gamla bekanta och helt nya. Kjelle känner jag som jag har aldrig träffat förut. Björn vet jag lite om. Siv vet jag lite om. Och till och med så vet jag lite mer om mig själv efter det här. Det är bra det. Här ska ni se. Nej! Kom, kolla! Alltså, när jag såg isbjörnen där ute, trodde jag först det var en ko som stod där. En ko! En ko? Men alltså, om ni tror att det där är en ko, så tror ni jävligt fel. Ja, alltså, det är svårt att säga någonting när Siv kommer ut och säger "Är en ko?" Och sen kommer hon närmare och säger "Nej, det är en gris." En isbjörn. Ja, det är klart det är en isbjörn. Och den ska vi då snygga till. Så småningom. Och göra den snyggare, så ska vi ta bilder. Vi ska hålla på med isfiltrering. Vad är det för champagne vi får? Det är från Filippona. En Grand Cru. En Grand Cru. Ja, så tar man en sån. Nypa. Till champagne. Det är väldigt gott. Oh, vad gott. Kvällen är ung. Ja. Skål. Skål.
Det vi har mycket kvar att jobba med här, det är rumpan. Rumpan, ja. Det är precis vad jag tänkte. Ja. Då får ni varsin mejsel. Ja. De är skarpa. Ja. Så tar du försiktigt med dem. Ja, ja. Jag diskuterar någonting. Varken i lera eller is. Aj, aj, aj. Vad han har tänkt ut. Ska alla på rumpan här nu? Nej, rumpan. Hur kom du på detta? Herregel, ja. Därför att jag samlar på isbjörnar. Gör du? Oh. Och så har jag, därför att den första isbjörnen hittade jag i England, i London. På Chelsea Art Fair. Och då tittade jag på den så tänkte jag, men om jag nu ska samla på djur, vilket djur skulle du vilja vara om du var som människa? Då tänkte jag isbjörn, vacker och farlig. Kan du skulptera isbjörnar? Ja, ja, jag sätter den så här bra. Jag sätter den så här bra. Jag har väl 100 isbjörnar av alla de slag. Allt ifrån diskometall till ungersk lera. Det är kul. Fast det börjar bli fullt i huset nu. Inte en isbjörn till, hör man. Ja, okej. Okay. Ja, den är så stilig. Den blir lite snyggare nu. Ja, det är fantastiskt roligt. Alla överraskar mig med sina dagar. Isskulpturen med isbjörnen tar hit en sådan skulptur och så får vi stå och hjälpa till med stämjärnen där. Jag hade aldrig kunnat räknat ut. Aldrig någonsin. Vi fick ju till där en liten god svans och jag tror att nosen blev hyfsad. Den var ju lite uppåt och lutad, så hon hade ju rätt där med grisen en liten stund. Ska vi? Det blir bra det. Ska vi sätta oss? Sista gången? Noch einmal. Nej, det är allra sista gången. Förrätten. Och det är carpaccio. Titta, vad får vi till? Vi får bruschetta med. Bruschetta. Det är den spanska skinkan. Ja, det är pata negra. Ja, pata negra. Pata negra. Svart gris. Jag måste säga, med alla midsomrar och nyårsafton vi har firat ihop, det har varit så otroligt, som Tommy gillar god mat, så otroligt mycket god mat. Men också jävla generös Tommy, alltid alltså. Mm. Det finns mat för en vecka fast man är där tre, fyra dagar. Ja. Och sen på midsommarafton så är det dans runt stången. Och Tommy spelar gitarr och Benny Andersson spelar dragspel. Nämen! Otroliga midsommar. Nu är vi midsommar, det var Jojo Wadenius med på gitarr också. Alltså? Ja, vi hade ett bra band. Du Tommy, alltså det låter kan vara motsägelsefullt att jag säger att jag högaktar dig för att du var så öppen med det här med vad som har hänt, det tråkiga när du fick domar över dig. Ja. Jag tror det är väldigt viktigt att du har gjort det på ett öppet sätt för andra människor så att de inte tror att du smusslar med det eller inte tillstår vad du gjort. Hur ser du själv på detta? För det var ju väldigt smällar för dig privat och för barn och hustru. Men för mig var det som att försynen såg till att det var dags att det hände någonting radikalt. Aha, ja. Mm. För då alltså den så kallade kokainhärvan där, då hade jag hållit på lite för länge så att jag blev nästan, vet jag, när man blir skrämd av sitt eget hår när man knyter skorna, va, då är det liksom, då är man körd. Mm. Så att när de kom och hämtade mig där så var det nästan som en lättnad. Tack för att du kom. När självkänslan är dålig så blir den mycket bättre, tror man, med detta medel som kallas för kokain. På mig var det så att min självkänsla var i botten. Och jag blev... Nej men hallå, hallå. Man blir så där. Men så där ja. Titta, nej men vad trevligt det här var. Och liksom... Och man blir verbal. Och man pratar och är vaken i evigheter. Men nedbrytningsprocessen kommer väldigt fort. Och den märkte inte jag. Förrän det var för sent. Det finns ingen ursäkt för att... För att jag är den jag är och att jag är en officiell person och att man kan liksom bidra till det kulturella livet hit och dit. Det är skitsamma, va? Jag har gjort det jag har gjort. Och det är liksom det är bara så att jag måste stå för det. Men grejen att det ligger ju jävligt mycket i det Björn säger. Att du har ju vid de där tillfällena varit så jävla smart och ärlig och direkt gått ut och sagt att det är jag. Ja, och inte, jag menar, så många andra som bara mörkar och det spekuleras och så åker andra på pumpen för att de, ja men det är nog han och det är nog han. För jag menar, det är högaktade folk dig för. Alltså, att sitta på kåken, man sitter där för att tänka igenom vad var det som gick åt helvete.
Och det är ju ganska enkelt att se vad som gick åt helvete. Det var att jag tappade luvan helt enkelt. Jag städade fängelsedirektörens kontor och sen så var jag ledig. Och då läste jag massvis. Biografier kring såna här människor som det har gått dåligt för. Jimi Hendrix, Jim Morrison. Så jag fick ett bra intellektuellt medvetande. Men det är alltid det här, den här kopplingen mellan det där och det vegetativa nervsystemet och huvudet som inte alltid kommunicerar så bra. Nu vet jag vad det är, va? Nu vet jag bara kokain funkar så och så och så. Jag kan bara liksom stryka ett ganska grovt streck under och säga att det är förkastligt och det är jävligt farligt. Och hur mycket man än liksom går på det här romantiska snacket om att det liksom inte ger någon efterverkning och man kan liksom sluta när man vill, det är fullständigt löjligt, va? Det är ju ingen av oss vänner som har applåderat detta på något sätt. Vi har ju framfört vad fan vi tycker om detta. Men faktiskt är det ju så här i livet att man har rätt att begå sina misstag och klanta till det ibland. För det gör vi alla, men han har ju styrkan att stå för det han gör verkligen. Jag dömer inte människor på det sättet så att jag säger en gång för alla att de är förkastade eller obotbara. Tommy har visat att han är ju ännu bättre nu än han har någonsin varit. Och sen är det ju oerhört viktigt att unga människor förstår att man kan inte bygga ett liv och en karriär på konstlade medel med droger. Men nu är vi borta från det. Ja. Jätteskönt. Nu har man vuxit ifrån detta. Ja. Det är härligt, Tom. Ja. Skål! Skål för det! Skål. Det här växer inte. Ja, det är för fan. Ja, det kan man också göra, men inte just nu. Man kan ha en sån dag när allt händer. Det går snett ifrån början för man. Först för sent vaknar upp, allt går fel på ens jobb. Och det hände mig just häromdagen. Har du någon roll eller någon musical eller någon uppgift som du så du går och tänker någon gång, det ska du passa med? Eftersom vi pratar om alkohol så Jeppe skulle jag vilja göra. Det ska vara fint. Ja. Nej, skulle jag vilja göra bara för att få höra få göra den med någon som kan sjunga. Ja. Sjunga, för det är en svår roll. Och men filmer då, Tommy? Jag tänkte fråga, till exempel Ronja Rövrotte, den gjorde, det var väl underbart? Ja. Tage frågade om jag ville göra en av rövarna i Ronja Rövrotte. Jag sa själv, ja, men självklart, men ringa han. Kunde sagt vad som helst, jag sa självklart. Jag tar det. Är det därför du har kommit? För att se på utsikten? Nej. Lovis har skickat mig. Med bröd. Då var det ju så här att jag spelade bräll på Göta Lejon samtidigt. Så när det var såna här ridscener och sånt där, då kom jag alltid sist och då fick jag alltid den sämsta hästen. Och det var hästen Gunnar. Hästen Gunnar som var en fullständigt jävla anarkist. Han vägrade konsekvent att göra. Nu går vi höger, vänster. Och en gång gick han bara rätt in i ett träd. Boom! Jo. Jäkla Gunnar. Det var... Ja, alltså det räcker med att titta på filmen där. Men jag tycker den genomsyrar en ganska fin ton av allt möjligt där. Och Astrid Lindgren. Och så, när hon träffade mig på någon, vi sågs på någon fest och så sa hon, Tommy, kom hit. Sjung här. På henne. Sjung här. Ja, vad ska jag sjunga? Det vet du, sa hon. Så ville hon att jag skulle sjunga Fattig bonddräng. Så fick jag stå och göra det och sjunga tyst här. Jag är... Och alla förstod, skål, hej, hej. Så jag är fattig bonddräng, men jag lever. Ja, fortsätt. Jättesött. Det var ju underbart att jobba med Tage. Ja. Ja. Han jag visste att det var någonting som var knas för att han prövade alternativa mediciner och käkade väldigt så här groddar och sånt där och höll på. Groddar? Ja, groddar? Nej, groddar. Nej, groddar. Groddar. När hon hör fel, det blir ju så jävla komiskt. Hon bjuder ju på det också så att det... Och häromdagen när Tommy sa det blir klafffel. Vill ni ha kaffe? Så det har ju pågått hela tiden. Nej, men jag lyssnar. Nu till exempel min 13-årig son, han gillar Coldplay. Så då har jag suttit och lyssnat igenom det. Efter tre låtar är jag död. Complex. Vad heter det? Coldplay. Complex. Coldplay.
Ja, jag känner inte till några grupper överhuvudtaget. Jo, det gör jag. Jag känner till Bon Jovi. Jag känner till lite mer Scorpions och lite sånt där. Men vad sa han? Inte komplex. Du måste ta ett snack med den där öronapparatstillverkaren. Han artikulerar så jävla taskigt. Nej, det gjorde han inte. Du sa, jag har suttit och lyssnat här 3 dagar på Cornflakes. Cornflakes? Coldplay. Ja, vem fasen vet skillnad på Cornflakes och Bonflay, eller? Bonflay, säger jag. Vad hette den? Bonplay. Tommy, har du känt någon gång, eller tänker du någon gång på om du kommer dit än, eller kommer till den stunden, när du tänker, det här, jag kan inte mer. Alltså, tror du du kommer reagera? Kommer du själv att säga till dig, nej, jag vill inte mer? Ja, nej, det kommer jag, då kommer jag tappa sugen helt. Ja. För att om rösten börjar liksom låta som du vet, en startmotor på en bil, va? Liksom, nej. Nej, men då slutar man bara. Ja, då får jag börja prata istället. Då bara lägger du av såklart? Ja, det tror jag. Men du vill... Men jag sjunger så mycket så att jag tror inte att jag kommer att råka ut för det, förhoppningsvis. Var rymdröm, vad är att våga? Om man har fått den stora ynnesten att få vara estradör och stå på scenen och göra folk glada och mjuka i själen, så kan jag väl säga att man hela tiden måste vara stadd i utveckling. Du får aldrig stanna. Kvar finns en fråga. Jag tror man ska försöka studera livet. Det var Zola som sa att konsten ska vara en flik av verkligheten sett genom ett temperament. Det tycker jag är bra. Så försiktig. Men kan du säga något om den utvecklingen att du har berikat ditt liv och blivit starkare, klokare, visare genom att du har vänner som Kjelle och några till? Kvinnor? Ja. Kan jag bara säga. Ja. Kvinnor som berikar ens liv och att man har vett och förstå att man har gjort fel och hitta rätt. Och så att säga hitta hem. Det är en väldigt skön känsla. Mm. Sen utvecklas man ju åt olika håll, men kvinnorna har betytt väldigt mycket i mitt liv. Allting är så mysigt och skönt, och jag är fri. Det var väldigt mycket tjejer under den här perioden där. Det var ju 60-tal, så kallat fri kärlek. Det var väl fler än en gång man kom med ett brunt kuvert till polikliniken. Sånt där som, alla skrattade åt detta, va? Men det var ju, och den där jävla skeden som skulle in, och en kolstav efteråt som skulle göra rent, fy fan vilket hemskt. Men jag vet inte hur de gör nu för tiden, tyvärr, eller dess bättre. Hur träffade du din fru som är mamma till lilla? Elvira. Hur träffades ni? Hon satt i publiken. Och hon såg så glad och fin ut. Hon hade ett leende som jag kunde inte slita mig. Mm. Ring så mig. Vackert, hon satt i publiken. Och bara log och glittrade med ögonen. Hon såg... Och vet, jag stod och sjöng och försökte rikta mig bort. Och så kände jag bara, du vet, så. Och sen... Och varje fras som handlar om kärlek så kollade jag, vet du. Så log hon tillbaka så. When I fall. Så det blev lite små lappar som skickades och kan vi ses där och sen hysch, hysch, för hon levde med sin dåvarande man. Och jag levde ju mitt liv då. Och man kan fråga sig varför man faller för vissa människor. Man bara säger så här, träffa henne så förstår du. Jag kan inte säga mer. Hon har en så bra uppfattning om vad livet är för någonting så att det smittar av sig på mig. Hon gör mig yngre och att hon står ut med mig, det är jag bara tacksam för. Så,
Skåla för det. Ja, skål för det tycker jag. Så vackert. Helt underbart. Sitter publik. Skål för Ann-Charlotte och Elvira. Elvira. Och Erlend och Linn och Anton. Mina, mina barn. Ja. På sätt och vis allihopa. Roligt. Det här var väl bra? Ja, fantastiskt. Nu har vi fått lite gott i magen. Ska vi ha lite andlig spis? Ja. Jag har tagit med mig ett par kamrater som är där nere och väntar. Va? Va? Ja, ja. Det är sant. Så nu går vi ner. When I fall in love with you. Nu går vi. Det kan bli klart. Hej! Kom nu, gå vän, och sitt ner. Vad vill du ha oss? Oh, där. Vad fan? Nej. Vänta. Tjabba. Det här är Johan och det här är Max. Hej Johan. Ja. Hej Meg. Hej Johan. Björn. Hej, hej, hej. Men jag tänkte att det första vi gör så ska vi ta den lilla presenten och tacka för den här kvällen innan. Så vi inte... det här är en isbjörn och den är gjord från... Vad heter hon? Hon heter Kerstin Tillberg. Det finns bara ett ex av varje och var och en av er har fått olika. Men gud, så underbara. Meg får den, tycker jag. Och Siv får den. Och sen ska... Tommy, tycker jag, har visat fantastiskt god min hela tiden. Ska jag börja spela lite så att vi... Ja, gör det. Kul och mycket humor och skratt. Och så hans, naturligtvis, att få höra honom sjunga. Det har ju varit en upplevelse. Att få känna lite värme och vänskap från honom. Det var väldigt härligt. Väldigt härligt för mig. No, never, no madness, though they're sad, power may prevail, can possess, conquer my country's heart. They rise to fail. Ja, vi har skrattat allihopa så att det, den här veckan, så att det är... Ja, vi är helt slut på det sättet. Vi har haft så jävla roligt. Plus att man har upplevt eller fått tillbaks gamla minnen som man både från sitt yrke och från sitt privatliv som kommer upp till ytan, som man har förträngt i och med att vi har suttit och snackat och garvat så mycket, så har det varit lärorikt också. Det får en att se tillbaks lite grann igen i livet. Nej, jag har lärt mig en hel del, tycker jag. Jag menar, framförallt av Björn, tycker jag, att man har lärt sig saker. I och med att vi inte kände varandra och hans sätt att se på sin omgivning och på saker som är viktiga för honom. Och med det språk han använder så det ger ju faktiskt en helt ny dimension till vissa saker. Och att han är så pojkaktig, det tycker jag var så gulligt att se. Men det kunde man nästan ana. Han är ju ganska kokett, även om han förnekar det in i det sista. Kjelle, en riktigt rak kille som inte är rädd för att säga ifrån. Han är en god kille. Vad busunge, busgrabb och hans rättspatos att han säger till. Att är det inte så här och gör ni som jag säger och ger ni inte flickorna lika betalt som vi har samlat, då går jag härifrån. Den som jag inte har träffat förut är Meg. Och någon flickaktigare 77-åring har jag aldrig träffat i mitt liv. Gud, som hon fnissar och har sig. Ljuvliga Meg. Oj, oj, oj. Om jag får vara så där när jag är 77 så är jag lyckligast karl i världen. Siv kommer jag minnas för hennes roliga attityd till tillvaron. Hon skojar ju väldigt mycket, Siv. Bjuder väldigt mycket på sig själv. Att ha ett sånt sinnelag är, tror jag, väldigt bra mentalhygieniskt. I cross over borders, but I'm still there now. Jag har hört de här låtarna egentligen hur många gånger som helst.
Men det berör mig lika mycket varje gång. Det jag kände idag var så här, var rädd om dig min vän, så att jag får tillbringa min ålderdom med dig också, för det vore jävligt tråkigt att inte ha dig vid min sida på gamla dagar. Sätter vi en annan då? Sätt dig ner och ta en stänkare så kan vi köra någon mer sen. Herregud. Ja, alltså, nu blir det ju lite svårt att lämna det här lyxlivet. Ganska härligt. Lagad mat varje dag. Lunch, middag. Och ja. Det blir nu. Nu blir det till att gå in på ICA och handla. Laga sin korvgryta själv. Så. Jag är inte 19 år. Jag är 21 och ett halvt. Allra minst. Så jag är väldigt stolt över att jag har orkat så mycket som jag har gjort. Och sen är jag ju väldigt tacksam över att jag har fått vara med. Jag brukar säga MFL. Det betyder minne för livet. Det här är en MFL. Varenda dag har varit en minne för livet-dag, tycker jag. Tjena, det har varit underbart. Och jag hoppas att vi ses snart i andra sammanhang. Vi har ju stött och blött varandra intensivt under 5 dagar. Och då säger man naturligtvis att ja, det är klart att vi ses. Det vet man inte om vi gör det. Det får framtiden utvisa. Och får man ett infall och hör av sig så tror inte jag att man är ovälkommen. Oj, oj, oj. Nej, vänta, jag är inte klar än. Är du inte klar? Nej. Du kan gå in och hämta mer grejer, eller vad ska du göra? Ja. Vi drar nu så vi hinner till stan innan mörkret. Då kör vi. Skvallerkärringarna där, det är klart att de hittar väl på något jävelskap på löpsedlarna. Men vi har ju inga surkukar den här gången.